Tjensteman, Simon här och välkomna tillbaka till ännu ett Minecraft-rems-avsnitt. Så hej och välkomna tillbaka, så idag så hade jag tänkt att vi ska fortsätta att titta på era rems som jag har blivit inbjuden till. Så, uh vi fick ju en massa nya Realms i förra avsnittet. Vi har hela listan här så det är jätteschysst av er att ni bjuder in mig här så att jag kan kika på dem. Så jag tycker att vi kör igång direkt och loggar eh, in på Realm. Vi ska se om vi har några intressanta namn här. Vi har X-Ply. Eh, jag vet inte, det var några här vi var inne på senast. Då kommer jag inte ihåg vilka det var. Så om vi kommer in på samma så får vi helt enkelt lämna. Men dessa här är offline så det är här uppifrån som gäller. Så vi... Vi testar XForce, kom in på min Realm snälla Simon. För er som inte har hängt med i, eller det var ganska länge sedan men jag hade förr, gång, förr i tiden en server som hette XForce, eller den finns fortfarande kvar men ingen spelar på den. Så den här killen som har den här realmen har hängt med på kanalen riktigt länge vilket är grymt kul att se. Så förhoppningsvis så har han byggt något awesome på servern. Så vi får se här, eh, lite sådana här mossy cobblestone. Undrar om det är... Jag tror att det är... Nej, det är en nederportal faktiskt. Det har hänt lite grejer här. Vi, vi går in och kikar. Det kanske finns en mystisk väg vidare till uh, portalen in till själva staden eller någonting. Vi får se. Okej, okay, här är vi. Det är Cobblestone. Okej. Okay. Det känns lite... Lite som en labyrint vi är på väg in i nu. Vi väljer den här vägen för här är någonting här borta. Vi måste se vad det kan vara. En massa bookshelves i neder. Mm. Det är nog inte så bra om de börjar brinna dock men det verkar, de, verkar inte som de har gjort. Här har vi en liten varg. En, en tämd varg till och med. Oj shit, det var lava där. Vi måste försöka komma in. Så. Vill ha ett ben? Nej ah, han tar inte med. Oj shit! Sorry. Du får benet, jag lägger det där. Varsågod. Eh, mysteriska stegar, alltså det känns som någon typ har gjort lite spökjakt eller vad man ska säga. Att jag ska försöka lista ut vad det är någonstans. Alltså kanske det inte är, men nice. Eh, jag vet inte om vi kommer mycket längre. De har byggt lite grejer i, i Neder, men jag tror att de har en stad också någonstans. Kolla, här är en väg. Här är en väg som leder någonstans här. Alltså detta är ganska... Jag tror det första realmen som vi någonsin har varit inne på har vi faktiskt behövt liksom, leta oss och hittat ett spår till någonting. Men det är rätt kul faktiskt. Det hade varit askul om ni som vill göra realms eller har en realm, om ni typ bygger en, en spökjakt eller vad man ska säga. Kartjakt heter det. Där jag ska försöka hitta staden lite så här som en custom map. Men, um... Jag tror inte att den här är tänkt så utan uh, det här är nog bara random utforskning i det här är en Anvil men ja. Uh, jag tror att vi får ta nästa realm, sorry jag kunde inte hitta staden, jag är ledsen. Vi har en server här som heter swedish.mc.server så jag tycker att vi checkar in den där för det kan vara intressant att se om det är en svensk server. Vilket jag tror att de flesta är för att de flesta som kollar på den här kanalen är svenska. Tror jag i alla fall. <laughs> Okej, okay. uh, oh shit, till Simon Sigge, ta gärna en skylt och skriv att du var här och att du, och du är välkommen att spela på den här survival-servern när du vill. Åh oh, vad snällt, självklart ska jag göra, en, göra det. Gärna oh. nice hus, fett nice. Okej, okay. vi tar och skriver en liten skylt här. Uh, Simon Sigge var här. Okej, så. Så tack så mycket för att jag fick komma in på den här realmen. Vad har vi här nere? Vi har... Ser ut som en ganska fin mine faktiskt. Det är ofta så brukar man bara ha mines liksom rakt ner. Men här har de tänkt lite, lite design ändå. Så det var nice. Eh, plots, yes. Jag älskar plots. Om ni, om ni har sett på fyra avsnitten så vet ni det. En stor morotsfarm, melonfarm. Och det här huset var verkligen riktigt fint. Så bra jobbat med huset måste jag säga. Äh, vad är det här inne? En väg? Uf, kolla här! MC-Market Main Street 3. De har faktiskt spelat ganska mycket på den här servern så jag vet inte om det är här man kan... Om detta är någon form av shoppingcenter. Jag antar det eftersom det står market. Så äh, ja, nice. Kassa. Nej, äh, vi hade ingenting att råna idag. Sorry. <laughs> äh, ingen kassa och... Nej äh... äh, men det var faktiskt nice måste jag säga. Ska se om det har någonting på den här. Oj oh, jädrar! Det är sådana här hus vi brukar få in till Top 5 Builds ju. Nice! Verkligen nice. Vi går in och kikar och ser om man kan komma upp. Åh, oh, en eh, slime-hiss. Vi testar. Oj, oh, nice. Ja, jag gillar faktiskt de här husen. Eh, det är rätt många som bygger sådana här hus till top 5 builds men jag tycker ändå att de är riktigt, riktigt snygga. Liksom att de är små och sen blir de större och sen så större och sen lite en gavel där eller man ska säga. Ja, gavel vette fasen om det är. Men det är en... Ja, ni fattar vad jag menar. Det ser fett coolt ut. Och har vi till hus här. Vi måste kika in detta också. Det är lite, lite sådana här Acasia. Det är inte så ofta man ser att folk bygger med men det är, det är kul att se. Det är nice faktiskt. Så. Ja, ah, Här har någon, verkar som att någon har förstört ritan för jag tror inte det ska vara så här. Och förstört stranden också. Ah, vi har någon, eh, någon eh, olaglig på servern så att säga. Vi får se om vi kan komma bort i det här lilla, vad, vad kan det vara, ett slott ser det ut som nästan. Äh, vi skulle haft en båt, men eh, vi klarar oss att simma. Så jag vill även säga att om ni gillar den här serien och vill se mer Minecraft Realms-avsnitt så kom jag att gilla videon för den här serien är riktigt, riktigt rolig att spela in. Som ni märker så tycker jag att det är grymt kul att se på era byggen. Och eh, jag är väldigt glad att ni bjuder in mig till Realm så att jag kan titta. Och jädra. här var läskigt. Här Men man inte går ner för den här kullen än. Efter att ha minat typ 20 diamonds på en miningstur så går man in hit och bara BOOM! Nej, ingen hit. Så ja, har vi 1000 likes så skulle det vara awesome. Och vi fick ju 1000 likes på förra avsnittet så det är bra jobbat, det är bra jobbat. Stopp! Privat mark, aj aj aj. Men äh, gå nu, vänd om. Kan jag inte bara få kika in lite? Jag kommer inte bygga någonting, jag lovar. Vi snikar in här. Nej, nice. Men det var inte... Det var mest en, en mur runt. Så jag tror det ska vara någonting mer här inne sen. så... Eftersom skyltarna står här så antar jag att han inte är riktigt klar. Eller hon. Men ändå nice, bra jobbat. Så jag tycker vi tar nästa RAM. Tack för att jag fick kika på den här. Xplay står det här. Så vi testar att göra en x Pro MC server Xplay. Eh, där är den. Hoppas Simon Sigge kommer in. Jag hade den som message of the day. Självklart kommer in då. Det är grymt kul om ni, om ni försöker att sätta spavnen så att man spavnar där ni har byggt så skulle det vara nice. Okej, okay, vad har vi här? Är det någon som har byggt... Det laggar lite här, jag hoppas inte det laggar i videon. Är det någon som har byggt en, en hub? Det är Xplays hub ju! <låder> Nyss donerade, det är exakt som vi har på Xplay och här är UHC-en. Jädra nice. Har han skrivit av skyltarna också? <låder> nice. Okej okay, så, det här är då jag tror, eller för er som har varit inne på Xplay så lär ni känna igen det här. Det här man spavnar. Alltså jag vet inte varför det laggar, sorry för att jag gör det. Um, här är Xplay Main, eller det står lite skyltar här. Och sen går man så har vi Xplay Minigames, kommer snart har han till och med tagit med. <laughs> nice, Xplay PVP, nej det går inte gå in i dem eftersom att det är realm såklart. Uh, Xplay UHC, Xplay Raid och Xplay Main. Nice, han har till och med tagit hit statyerna, kolla. Pave. X-street, Simon Sigge, Ska. Fast det är inga statyer här såklart eftersom man inte kan ha plugins men ändå riktigt nice jobbat, coolt, kul cool att se. Så ja, tack för att du byggde den här men det var kul att se. Jag tänker att du har den uppe bara i hopp om att jag ska komma in så det, det betyder faktiskt mycket att du gör det. Så. Ja, vi tar eh, nästa run Här har vi en relm som heter Joina Simonsige av Gustav B20 så vi måste ta och testa den. Uh, Gustav B20, Joina Simon C.G. Simon hade den som message of the day så Ja, vi får väl helt enkelt ta och kika in vad Gustav B har förberett för oss idag. Usch, här var det en stad. Och det laggar inte på den här server. nice. Åh oh, vad smooth det blev. Uh, vi har massa huvud, PS4. Ja, uh, uh, massa namn helt enkelt. Stamsite och Jebbe här. Tja på er. Uh, är det där? Har oh, Jeb det skinnet? Det visste jag inte ens. Uh, Okej, okay. men vi har lite hus här, sådana här mysiga fina hus. Alla vi har träffat på idag har faktiskt byggt riktigt nice, så det är fett kul att se. Sådana här fina hus gillar jag. Jag borde verkligen börja satsa mer på att bygga grejer. På Xplay och sånt så är det sällan jag som bygger typ hus och sånt, utan det är oftast Alb eller någon annan. Men jag vill bli bra på att bygga för liksom Bygga en ganska viktig del av Minecraft. Och oj, nu <tryckning> har två dörrar precis bredvid varandra. Nice. Ganska trångt hus dock men det ser bra ut så. Jag antar att han har gått mest på lucken och inte, inte hur praktiskt att använda det. För här inne får man inte plats med så mycket kistor precis. Men det var ändå nice. Så jag tror inte det var mer på den här Redman-världen. Kanske ganska ny eller? Eller så har de en stad längre bort, det är svårt att veta det. Så ja, som jag sa innan så sätt jättegärna världens spavn till där ni har husen. För det är jättesvårt för mig att hitta världen innan. Eller typ göra någon gång eller någonting som en liten skattjakt som vi hade i början av den här episoden. För det, det är också rätt kul. Så ja, jag tror det här var allting för den här Redman. Vi tar nästa. Okej, då tar vi sista Redman för idag. Game X-Play heter den. Play My Game. Så vi tar och testar den och eh... Åh oh, vad snabbt det gick idag Det där ser verkligen ut som en anka måste jag säga Håller ni inte med mig? <laughs> Kolla, typ två ögon, näbben och så liksom sidan. Nej, jag vet inte. Jag ser nu i synen men ändå lite ser det ut som en anka eller vad säger ni? <laughs> ja, i alla fall Det här blir sista remmen för idag så tack så mycket till alla som har bjudit in mig. Vi ska ta och kika här. Kung, stadshus. Okej, okay, nice. Det ser lite Grifat ut här. Tyvärr, det är lite synd. Det är det som är lite problem när man har en realm och bjuder in folk också. Att Man vet aldrig vem som förstör relmen. Jag hade också det här problemet innan jag, innan jag började med YouTube och liksom skaffade massa kompisar som jag litar på. Eller, rättare sagt, YouTubers som gör videos brukar man oftast inte grifa. Så det är därmed jag har fått Folk som jag litar på, eller ja, till Xplay play typ adminsen där litar jag till 100% på modsen oftast också. Eller oftast, det gör jag också. Så, vi har ett hus här. Vi um, ska se om vi kan gå ut. Det, uh, ja, det var väldigt högt måste jag säga. Men det var nice, jag gillar att det, de har liksom haft kvar, eller jag vet inte om de har byggt den här lilla bäcken eller ån eller vad man fan ska säga att det är. Um, den var riktigt fin. Jag gillar, om den var från början så gillar jag verkligen att de har haft kvar den och byggt staden efter den. Något sånt här borde jag verkligen göra, alltså jag vill börja spela survival Minecraft igen lite mer. Jag håller på med superprojektet projektet på 90gQ, men jag vill göra något projekt utöver det också på 90gQ. För kolla så fint det här ser ut, men liksom spindlarna menar jag inte var fina, utan jag menar att med liksom sjön här, eller vad man ska säga, vattnet kvar. Och en liten bro över. Det, det är fett mysigt måste jag säga. Okej, okay, men eh, ja, den här relmen var väldigt stor så jag tror inte riktigt vi har tid att utforska hela tyvärr. Eh, här är Railroad också. Så jag vet inte var den tar vägen men eh, det var nice. Så jag antar att det här var allting för det här Minecraft rems-avsnittet. Vill ni se mer rems som jag sa innan så kommer jag att gilla videon och kommentera också något kul. För jag älskar att läsa kommentarer. Som ni vet så skriv något kul så ska jag försöka läsa det. Och eh, försöka svara också. Så jädra vad högt det var här. Jag Undrar vad det här är, det ser ut som en Iron Golden Farm här. Jag har ingen mat heller. Jag ska se om jag kan vara i Game Mode 1. Ja det kunde jag, nice, tack så mycket. Så det här ser ut som en Iron Golem Spawner. En sån vi byggde. Ja det är det typ. Nästan en likadan. Så. Och vad kan det här vara? Jag har ingen aning. <laughs> Men ja, äh, äh, tack för att ni tittade. Så äh, får ni ha så bra så ses vi imorgon igen. Och äh, för er som börjar skolan imorgon så vill jag bara säga lycka till i första dagen i skolan. Eller vänta, när det här kommer ut så har ni redan gått i skolan. Så äh, Hoppas ni har haft en bra dag i skolan. Jag börjar imorgon. Så tack för att ni tittar och ha det bra och hejdå!